korsning. Hörru, vad säger du? Ska vi ta och åka upp till skiftet ditt nu? Ja, det tycker jag vi gör. Ja, men ta täten nu. Ja, okej. Okay. Häng på. Jaha. Ja. Nu får vi se om du är en framtidens hjälte. Ja, det får vi väl hoppas. Nej, men hördu, vad är det här? Det här såg inte riktigt roligt ut. Här hade du bråttom när det var här röjde du. Här står du säkert upp mot 4000 stam kvar. Ja, men åh nej, det här måste jag ju ha glömt att röja en gång i tiden. Och det kanske beror på att det ligger ju längst bort på skiftet mitt. Eller också måste jag ha glömt glasögonen. Det ser inte alls bra ut och dyrt lär det bli också. Ja, det här det blir riktigt dyrt. Och jag har med mig klaven här, ja, men jag skulle ha haft med mig skjutmått istället. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, det här var inte alls bra. Ja, nu har vi ju sett det här beståndet och det kanske inte var så mycket att visa. Men jag skulle gärna vilja visa ett bestånd där jag röjde väldigt bra. Och jag är stolt över det här beståndet. Kom nu och häng med. Ja du, nu börjar det likna något tycker jag. Titta här. Ser du vad träden lagt på sig? Det här du. Det kan bli något. Det är ju lika gammalt som det förra beståndet vi tittade på. Ja, det var roligt att höra. Här måste jag ha gjort ett riktigt bra jobb med röjningen. Jo du, här blir det klir i kassan. Och valfrihet det har du också. Du kan nog säkert få lönsamhet även på en bränslegallring om du skulle vilja få för dig något sånt. Det var roligt att få visa av det här beståndet. Det nu tycker åker vi hem och dricker en kopp. Ja, det tycker jag vi har gjort oss förtjänta av. Men jag kom att tänka på så att jag var ute och röjde i söndags. Jag tror nog att jag lämnar för mycket stamkar där. Ja, så jag tror nog att jag måste ge mig ut igen. Ja, det är... Jag tror det bara... Det har jag tänkt. Jag har aldrig röja för hårt. Nej. Ja, ni. På något sätt är det de gamla sanningarna som fortfarande gäller. Ända sedan 1970-talet har Skogforsk följt utvecklingen i ett antal röjningsförsök i sodder och planteringar av tall i Mellannorrland. Och efter en nyligen genomförd revision av försöken är rekommendationen att röja till 1400-1500 stammar per hektar efter slutröjning i sådd och naturliga föryngringar. Och planteringar lämnas alla planterade tallar. Det är bra förutsättningar för ekonomisk avkastning och man förlorar bara några enstaka procent i volymtillväxt.